Hej allesammans och välkomna till en ny kalendervideo. Det är den fjärde eller femte för i år och det är Rituals. Och det här är den mindre varianten och det finns två stycken. Och jag kommer att öppna båda Rituals adventskalendrar. Jag kommer också tävla ut en av varje. Under den här videon så står det i beskrivningen exakt hur du kan vinna din alldeles egna Rituals och adventskalender. Och jag tänkte att vi skulle öppna den här ihop, den är alltid så himla fin. Jag tror inte det är jättestor skillnad på den här från tidigare år. Det brukar liksom variera lite grann, men inte jätte. Men jag är jag är så taggad. Den här är alltid så himla fina. Oavsett, jag hoppas att du prenumererar om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Jag öppnar inte bara Rituals adventskalender, utan jag öppnar alla. Varenda liten skönhetsrelaterad adventskalender på marknaden, I will open it. Så här ser den här ut. Oh, man tar ut den, den är jättefin i år hörni. Oj, oj, oj vad fin den är. Jag har faktiskt fått äran utifrån Rituals att få den här utav dem. Så båda Rituals kalendrarna har jag fått helt gratis av dem. Men de jag tävlar ut till er har jag köpt själv. För att jag vill såklart att ni ska få lite härliga kalendrar. Den här är så himla fin verkligen. Låt oss öppna den här, men som sagt, glöm inte bort att prenumerera jättegärna. Och tävla om din egen Rituals kalender nere i beskrivningen. Nu hoppar vi in i den här. Trean är där. Gud, den här var väldigt svår att se på. Tvåan är där. Låt oss nummer ett är här. Det här är en kalender hörni. För första gången i år ska vi plocka fram pincetten. Oh, i lucka nummer ett. Nu börjar vi med de fördömda ljusen. Nej, men de här är skittrevliga hörni. Och det är mitt favorit. Nej, det är det inte. Jag trodde det var Sweet Fig min favorit. Kom igen. Det här kommer bli piss hörni. Som vanligt. Så fort det är någonting som sitter fast någonstans. Så, det första är alltså ett litet ljus ifrån deras private collection och det är Sweet Jasmine. Jag älskar alla ljus som kommer. Den här är det är varje år är det samma sak och Rituals har ju väldigt mycket hemprodukter. Och den här är super thrilling, verkligen. Så det här är alltså Sweet Jasmine Candle. Låt oss fortsätta med nummer två. Kalendrarna har varit lite varierande, när jag säger att de är ungefär likadana varje år så är det ungefär samma storlekar och sånt. Men de har varit lite varierande vad jag tycker. Förra året så tyckte jag, om inte jag missminner mig, otroligt bra om kalendrarna. Och då framförallt den största. Men vi ska se här, oh. Det här är ju då någonting som jag inte tycker om. Jo, jag gillar produkten men inte doften. Och det pratar jag också om varje år. Det här är Rituals of Sakura, deras hair och body mist. Den här doftar magiskt men jag har haft jättemycket problem med migrän tidigare och jag får jättelätt ont i huvudet utav Sakuran. Det är alltså den vita serien som har Cherry Blossom som huvudnot. Svingod, men ajajaj, mitt stackars huvud. My poor little head. Så jag kan inte ha den kvar, men den luktar jättegott och de här mistarna är så bra att ha med sig när man reser, för det gör vi så mycket nu i pandemitider. Jag ska faktiskt till Stockholm på fredag. Och om jag får någon annan liten going så kanske jag tar med den. I lucka nummer tre så är det ifrån Ritual of Mare som är, åh nu kommer jag inte ihåg bara för det vad den heter egentligen. Men det är den orangea serien och det är min minst favorit ifrån Rituals. Alltså jag tycker egentligen väldigt mycket om Sakuran, det är bara det att jag får ont i huvudet av den. Eller jag får migrän, inte bara ont i huvudet. Men det här är alltså den orangea, det är inte en favorit, men oj oj, det här är någonting nytt dock som inte jag har testat. Det är en Too Faced Bath Oil. Det är i alla fall Sweet Orange och Cedar Wood som är doftgrejerna i den här. Det är alltså en Dual Face Cream och Bath Oil. Är det en rengörande produkt eller är det en återfuktande? Fyllig kräm och badolja med två faser. Skaka väl för användning. Jag kan inte svara på om det här är en rengörande produkt eller en mjukgörande. Men oavsett, svinnice. Alltså jag tycker att doften är helt okej, speciellt i en sån här som har i duschen. Jag skulle gärna vilja testa den här bath oil produkten för jag har inte testat det från Rituals. Så jag får kika på det. Super trevlig ändå. Det var alltså lucka nummer tre. Åh vad svårt det var, här är nummer fem. Gud vad svårt det var att hitta luckorna på den här. Givetvis är det ju bättre när man inte sitter med 7 kilo lampor. Ni ser ju att den blänker. Men den är jättefin verkligen. It's super pretty. Här är fyra. Ska vi se. Åh. Oh, something nice, something new. Oj, Serendipity. Jag antar att det är en ny doft. Jag känner inte igen förpackningen. Opulent Foaming Shower Gel Sacred Oil Elixir. Mm. Det här måste också vara något nytt. Eller om de har bytt namnen på allting. De har ju bytt namnen, det vet jag ju, på ritualerna liksom.
Men spännande, det här är i alla fall deras foaming gel till kroppen. De är skithärliga verkligen. De här brukar jag nästan alltid spara. Både jag och Fredrik, min fästman alltså, för er som inte vet, älskar formerna på de här. Väldigt, väldigt mjukgörande. Inte så uttorkande för huden när man duschar. Och de är ofta superhärliga i doften. Roligt, det var 4, vad sa vi? 5 var här. Då är det väl kanske ett ljus igen då, nej det är lite tidigt va? Jo det var ett ljus igen. Oh no. How am I supposed to get you out? Det här är det roligaste ni vet, att se mig kämpa med dessa luckor. Det här är från Private Collection, deras Imperial Rose. Oh, den luktar också jättegott. Det är nya dofter även på ljusen. De har ganska många olika så att, men det brukar vara typ lite samma. Hittills så är det ingenting som vi brukar få. Superspännande. Supergott ljus, jag vet inte. Det är som en ganska fräsch ros. Inte tantrosig, om ni förstår. Jag gillar verkligen ljusen, ja. Och de är drygare än vad man kan tro, de här små busarna. Jag brukar ha dem inne på toaletten. Eftersom jag alltid sparar dem. Sen har vi en till mist. Oh, nu ska vi se här om jag kan få ut den här då. Oh, the struggle hörni, med naglar. Det här är Sugar Love Sparkling Body Mist. Flamingo, Flower och Pink Grapefruit. Oh, yes. Oh, det här är Holly. Alltså jag älskar den här, det här är återigen lite sådär, kanske, vi behöver kanske inte supermånga mistar kanske, men luktar helt otroligt, den ska jag helt klart ha kvar. Jag gjorde faktiskt slut på en bara häromdagen som jag fick i kalendern förra året. Jag undrar om inte det var Holly, men den var mer lila, den doftar inte heller riktigt så här. Så det kanske är som olika dofter i den doftgrejen. Superhärlig i alla fall. We will keep that. I'm just saying. Nummer 6. Nummer 7. Okej, okay. Här har vi någonting från deras, vad heter det? Hudvård. Och på min YouTube-kanal, jag ska länka den här er också, jag ska komma ihåg det. Så finns det en video där jag testar all Rituals hudvård, alltså en full rutin i, vad gjorde jag, 6 eller 8 veckor kanske. Där jag bara använder dem, ingenting annat. Och jag var mer än imponerad faktiskt. Det här är deras Radiance Anti-Aging Serum i Glow-serien. Jag är ganska säker på att den här var med i mitt test. Super exciting och 10 ml serum är ändå ganska schysst i en kalender tycker jag. Och som sagt, det här är den lilla kalendern från Rituals. Så, I really like that. I really like that. 8 är här borta på hörnet. Alltså den är så fin den här kalendern. Åh, det här är Fredriks favoritdoft, han kommer bli så glad. Det här är, aha, han använder lite balsam för han har inget hår. Min älskling. Det här är Nourishing Conditioner i alla fall i Hammam-serien. Som då doftar typ lite, jag vet inte, eukalyptus eller någon annan blomma, fräscht, jag vet inte. Jag är väldigt, väldigt dålig på dofter kan jag säga på en gång. Men det står Argan Oil och Shikakai. I'm so sorry. Men, trevlig liten doft. Och conditioner blir kul, då hoppas vi att vi får något shampoo också då. Lucka nummer 9. Där har vi då kanske shampoo, I think. Yes, I think so. Där har vi shampoo också. Åh, jag älskar när det är olika färger. Jag vet inte om ni visste det här om mig, min syster kanske tittar på det här, men min syster är synskadad. Och hon, jag tror att hon är verkligen skulle uppskatta sånt här, du vet, att det är olika. Jag kan tänka på det själv ibland, hur svårt det är att navigera sånt. Tänk för henne som ser väldigt dåligt och sådär. Super exciting, super super exciting. Förlåt min syster om du inte visste, ville att hela Sverige skulle veta om din synskada. I'm very sorry. Nu ska vi se här, nu är det lucka nummer 10. 10 har jag här uppe vid min tumme. Och där har jag från Samurai-serien som är den manliga serien. Det är deras face cream, energy och anti-age. Och den doftar sensa och ginseng. Den får ju också Fredrik då givetvis. Jag ska ju försöka spara allting från kalendrarna i år till slutet. För att ni ska få se allting i en stor hög. I don't know if I'm gonna be able to do that. Vi bor ju i en ganska liten tvåa så jag vet inte om jag kommer ha plats för det. But I will try. Jag tänkte att det kunde vara en skitrolig video. Lucka nummer 11. Så har vi en tvål ser ut som ifrån Sakura kanske. Ifrån Sakura så har vi deras soap bar. Och de här luktar jättegott. Jag tror att jag hade kunnat ha kvar en tvål hemma. Men jag vågar inte chansa så ni förstår inte. Jag kunde alltså gå in i, nej på gymnasiet så kunde jag gå in i en, ett klassrum. Och så känner jag hur någon har Sakura och migränen bara pff, så att jag vågar ingenting, luktar jättegott. Det är inte så illa idag, jag har inte heller problem med migrän på det sättet som jag hade när jag var lite yngre. I really like that one, men jag kan bara inte ha det kvar. 12, där har vi ett litet ljus igen.
Snälla, jag hoppas att Sweet Fig är med. Annars får jag gå och köpa mig en fullstorlek i år, för det är min favorit. Det här är Orris Mimosa. Mm. Den här skulle min kar gilla. Han är inte hemma just nu, så han kan inte komma in för ett dofttest. Superspännande, jag är så dålig på att beskriva dofterna, I'm so sorry. Orris Mimosa. Det kommer säkert ingen Sweet Fig, för att det är ingen av de här dofterna har kommit förut i kalendern. Så jag tror att de verkligen köper nya saker, vilket är kul. I lucka nummer 13 så är det shower gel i Ritual of Karma. Det är då den turkosa serien, luktar fantastiskt. Det är också i den serien som bland annat solskyddet och så är i. Roligt, lite snål storlek om jag ska vara ärlig. Men som sagt, det är den lilla kalendern, den här kostar inte mycket. Eftersom jag fått den här gratis så är jag lite osäker, jag kommer skriva det här nere. Och när den finns att köpa, för jag har fått den här tidigt, när den finns att köpa så kommer jag lägga en reklamlänk här nedanför som ni kan använda för att köpa er kalender. Jag kommer också uppdatera er på Instagram när saker släpps. Så glöm inte bort att följa mig på Instagram för att hålla koll på dagliga uppdateringar. Om ni är sugna på kalender så kommer jag uppdatera där varje dag hela hösten. Det var 13 Chiles plagg, everybody. En handske, det här har vi pratat om förut, Rituals. Jag fattar att ni behöver ha med någon typ av accessoar, för det här är inte en dyr kalender, 650 spänn tror jag. Men en, what am I supposed to do with one? I need two of them. Tur att jag öppnar många kalendrar så jag kommer få en till. 15. Where are you, friend? That is 16. Eller var det där 15 jag öppnade eller? Du vet det här, du vet man blir, nej här är 15. Då är väl det här en lagerfiler då? Ja, ja. Det är bra Rituals att jag kan lita på er. Att jag kan gissa på vad ni har i den. Jag är ju inte så big fan utan att få sånt här i kalendrarna. Men jag får ändå säga att den här kostar som sagt inte så jättemycket pengar. Så den får liksom ett litet free pass för den anledningen. Men det får inte vara för mycket sånt. Det gillar inte jag. 16. Här har vi en liten mist till. Kom igen, inte fler mistar nu. Det här är Ritual of Gin och det är sleep pillow mist i och för sig. Och det är en sån där lugnande du vet som du kan ha i hemmet. Och den här är skitpopulär. Men jag kan inte ha sånt i rummet när vi ska sova. För då får jag ont i huvudet. Gud vad mitt hår har blivit frissigt bara här på en stund. Det är för att jag var ute och kissade hunden förut och då är regnet. Aj, aj. Supertrevligt med ginserien, den är jättepopulär. Lite lavendel och den är väldigt örtig och härlig liksom. Vad var du, 16? Då ska vi in på 17. Åh, här har vi fått någonting stort. Är det en scrub paste, body scrub paste ifrån Karma-serien. Och den luktar jättegott tycker jag. Är det lotus i den här, eller vad är den här? Nej, clay och white tea. Den är så himla fräsch, jag tycker att lotus är en ganska fräsch doft också. Superroligt, och det är som en scrub paste. Jag tror att den här är väldigt populär, den här har jag sett i kommentarsfältet på Rituals. Åh, den här matchat ut mina ögon. Mm, I love that. Really fun, och det var ju kul att det var den som matchade duschgelen då. Och kul att den är lite större storlek, den här kommer man ju få ganska mycket användning av. I like that. 17 var det. 18, where are you at? Åh, vi har fått deras handmask. Den här är, jag visste inte detta, jag fick ett litet pressbud, det kan ha varit i våras och de ligger här. Jag tittar på dem ibland men jag har inte kommit dit än. Men jag har den här hemma i fullstorlek och lite andra saker, värmeskydd och lite sånt från Rituals. Och det här är deras keratin recovery hair mask. De står faktiskt hela tiden på nästa in, men jag har faktiskt inte gått igenom så mycket hårprodukter i sommar. För ni vet, sommar liksom. Men hårmask, visste ni att de har massa hårprodukter? Skitroligt, de är väldigt omtyckta, jag har hört the tales. 19, då är väl här ett ljuskilda. Jag tror att jag minner mig, jag hittade som ett system på hur kalendern är uppbyggd, vet ni. Nu ska vi se här. Kom igen. I den här så är det Jade Wine. Det luktade blomma. Alltså inte en bra blomma, en kvist. Många kommer gilla den där. Yeah, I'm not one of them. Nu ska vi se, 20. I 20 så har vi Ritual of Samurai, deras Ice Shower Gel. Då blir Fredrik glad nu igen då. Åh, den här luktar så gott. Den här hade jag också kunnat ha. Det här är verkligen för mig unisex. Den är liksom verkligen isig och lite stickig i doften. Men det är alltså organic bamboo och Japanese mint. Så det är verkligen minten där. Superbitig utan att kännas supermanlig. Eller vad man ska säga. I love it. Den där kommer kanske inte han få behålla själv. Men den kommer vi definitivt att ha kvar i mitt hem. 21. Åh, sötaste jag har sett hela mitt liv.
Oj, så cute! Det här är också ifrån Mare, alltså den orangea. Det är deras body mousse to oil. I don't understand. Ska vi? Jag förstår inte. Okej, jag förstår nu. Det här måste väl vara det som ska ligga kvar på huden, eller? Annars hade det inte sjunkit in så här lätt. Jag hoppas det att jag inte ska tvätta av det här. Jag ska googla efteråt så att jag inte går runt med tvål på kroppen, men okej, den här sjunkit in så fint. Det där var löjligt. Okej, jag är inte den som brukar testa saker i kalendrarna, för att jag kan inte behålla allting, men den där verkligen intrigade mig. Den luktar också jättegott. Det är ju den här orangea doften som inte jag tycker så jättemycket om. Men den här var inte tung och väldigt fräsch. Okej. I'm excited. Den där får jag lägga en egen hög nu då, när jag har testat den. Vad var det för nummer? Satan. Nu var jag för länge kvar på något annat. 21 kan du ha varit, va? Det känns väl rimligt. Jag behöver min pincett. Lucka nummer 22 är... en till body mist. Body mist i Amsterdam-kollektionen. Den här har jag haft förut. Det luktar jättegott, väldigt fräscht. Väldigt fräsch blomma. I like that. Lite många mistar dock. Jag kunde ha haft något annat om jag ska vara ärlig. 23, min favorit. Den röda serien från Richards är min ultimata favorit. Den är ganska söt och fruktig doft. Med en liten ton av blomma under. Och den är jättehärlig. Gud, har min frans lossnat här? Tänk vad ni ska tycka om mig. Men det är i alla fall Indian Rose och Sweet Almond Oil. Jag älskar den här. Det är min favoritdoft på hela Rituals. Och den sista luckan, 24, är... en Instant Care Hand Lotion i fullstorlek. Ifrån Relax-serien då, som jag pratade om innan. Den här Sleep Pillow-misten då, Jing. Roligt! Ändå lite fullstorlek här framåt slutet. Helt rätt, det är precis så det ska vara. Det här är hittills en av de finaste kalendrarna. Så jag älskade utseendet på Body Shop etc. Men den här var så himla fin. Och vad ska jag säga? Som sagt, det här är en av de billigaste kalendrarna. Ni kan jämföra den ungefär. Lägg på en hundralapp på den minsta ifrån Body Shop. Det är väldigt lätt att jämföra, tycker jag. Gud, min hud känns så bra här. Men man kan jämföra den, tycker jag, med varandra. Eftersom Rituals och Body Shop ofta har väldigt liknande produkter. Även om de har väldigt olika syfte så. Inte speciellt mycket utfyllnad. Två. Bra blandning mellan badgrejer, man, dusch. Jag saknar några såna här. Vi brukar få ganska många såna här duschgrejer. Men det kanske är den större. Jag gillar också att det var fyra stycken nya ljus. Som jag i alla fall inte känner igen namnen på. Och jag gillade tre. Den fjärde var inte min favorit. Men den kanske min fästman gillar. Och jag tycker att det här var en härlig kalender. 650 spänn, definitivt värt det, tycker jag. Speciellt om man gillar Rituals eller inte har testat det innan. Så tumme upp för Rituals och det är allt jag har att säga i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, det hjälper mig super mycket så att ni kan få massa underhållning hela hösten och jag ska fortsätta öppna adventskalendrar. Det finns också ett alternativ under här i beskrivningen, förutom att tävla om din egen sån här kalender, att bli medlem på min YouTube-kanal. Och det är helt enkelt att man för 49 kronor i månaden hjälper mig att göra mer content för er skull, hjälper mig att finansiera kalendrarna lite grann. Och tack för det, så får ni extra content etc. Och året runt så gör jag skönhetscontent, inte bara adventskalendrar. Så bli medlem om du inte redan har gjort det och du känner att du vill stötta kanalen lite grann. Och om du inte vill det, that's fine. Lämna en kommentar, en tumme upp, så hjälper du mig otroligt mycket då. Men viktigast av allt, glöm inte bort att prenumerera. Nu tackar jag för mig. Hej då!